Mitt namn är Sanna Nilsson och det här är Lovisa Levin och vi är grundarna till Kalikodare. Allt började med en e-bok som vi började sälja i juni på både svenska och engelska som heter Min första hemsida Kalikodares guide till HTML. Som ni ser här uppe så det här är ett utdrag då från e-boken. I juni när vi släppte den så fick vi väldigt stor internationell press ifrån tidningar som Washington Post, Business Insider, VentureBeat, Cap & Design och så vidare. Detta har gjort så att vi verkligen vill kämpa vidare med Kalikodare och i dagsläget har vi startat upp ett företag och satsar helhjärtat på detta. För 2014 så kommer vi att lansera en app som är interaktiv och integrerar med koden så att barnen har lättare för sig att lära den och mer pedagogik bakom den. Om vi tar vidare här ännu mer så kommer vi ha fysiska aktiviteter, fysiska böcker, bygga en community där föräldrar får integrera också med varandra med tanke på att de har tagit en ståndpunkt genom att lära sina barn att programmera. Så detta är lite om Kalikodare. Ni får jättegärna gå in på kalikodare.se eller coder.com för att läsa mer om oss. Och kontakta oss gärna ifall ni har några frågor, feedback, vad som helst. Tack så jättemycket.